Löneväxling är en uppskattad förmån som du kan erbjuda dina anställda så att de kan pensionsspara på ett smartare sätt. Numera är det enkelt att erbjuda löneväxling tack vare SBBs digitala löneväxlingstjänst. En bra sak för dig som företagare är att förmånen inte heller kostar något. Vår digitala tjänst hjälper dig som företagare att hålla koll på allt som länge varit ganska krångligt. Till exempel avdragsrätten, vilka anställda som har möjlighet att löneväxla och vilka belopp och så all administration runt omkring. Löneväxling kan ge ett stort värde för både anställda och arbetsgivare. Som beslutsfattare är det vanligt att undra, men vad kommer det här att kosta bolaget och vad blir bäst för båda parter? Löneväxlingstjänsten löser allt det där och ser till att alla belopp blir rätt. Enkelt och snabbt. Löneväxling kostar inte en krona för dig som företagare och kan hjälpa dig och den anställda att spara pengar på skatterna. Skatten är nämligen lägre för pensionspremier än vad skatten är för lön. Och den skillnaden brukar arbetsgivare ge till de anställda. Det betyder i praktiken att du kan ge dina anställda lite mer fast i samma kostnad. Hur menar vi då? Jo, vi visar hur det fungerar. När du som företagare har möjlighet att ge anställda lite mer så kan du gå stärkt in i nästa lönesamtal med ett S i rockärmen. Det här S:et, det kan vara extra betydelsefullt för den som drömmer om att gå i pension tidigt eller som vill bara ha lite mer att röra sig med som pensionär. Erbjud löneväxling till dina anställda så att du inte missar möjligheten att ge dina anställda en uppskattad förmån som både kan bidra till och locka och behålla kompetenta medarbetare. Löneväxlingstjänsten finns både för dig som driver företag med eller utan kollektivavtal, helt utan kostnad. Med den är det lätt att göra rätt. Anslut dig till tjänsten idag på sbb.se.